Orhan har ett lån med räntesatsen 5%. Ränta på ett kvartal är 2400 kronor. Hur mycket betalar Orhan, inte Orfan, Orhan i ränta på ett år? Så har vi i A här då. Så har vi 2400 kronor. Det är ett kvartal, det betyder en fjärdedel, så vi måste multiplicera det med 4. Så har vi 8000 eller 9600. 9600 kronor. 400 gånger 4 är ju 1600 plus 8000. Okej, B. Hur stor är lånet? Då har vi räntesatsen på ett år är lika med kapitalet eller lånet multiplicerar med räntesatsen multiplicerar med tiden. Okej. Så har vi redan tiden på ett år, så vi behöver inte tänka på tiden. Så räntesatsen är lika med kapitalet multiplicerar med räntesatsen. Ah, fel. Räntan menade jag här. Så har vi 9600 är lika med kapitalet, det vet vi inte. Jag skriver K, multiplicerar med räntesatsen har vi här. 500 delar. Så om vi multiplicerar båda led med 100, med 100 där, då har vi 960 000. Det blev 4 nollor nu, är lika med 5K. Så om vi dividerar det med 5, då har vi lånet eller kapitalet är det 1, så har vi 45 där, 9 och sen har vi 1 där, 2. 190 000 kronor är lånet. Om ni får använda min räknare kan ni använda det. Så har vi 9600 egentligen dividera med 0,05. Det var den som vi gjorde. Så 190 000. Gör ni på det sättet den här som är Ekohons lösning, då är din lärare väldigt, väldigt imponerad. Men om du kan tänka dig här att kapitalet är lika med räntan dividerat med räntesatsen. Så det är egentligen den som vi gjorde. Det är den som vi gjorde. Så har vi 9600 dividerat med 0,05. Det var den som vi gjorde. Eller dividerat med 500 delar. Det är därför vi multiplicerade med den här med 100 och sen dividerade med 5. Ja,